Okej, nu är lite det här som en nödvideo som jag bara lägger upp nu. För att jag har fått lite slut på idéer. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Så nu frågar jag er, vad vill ni att jag ska göra? Skriv vad ni vill. Och de idéerna som jag tycker är bra, de gör jag. Och de ska gärna vara inom Stockholmsområdet. Och inte någon bara resa med den här bussen förbi mitt hus. För att det är inte så roligt att kolla på. Också en fråga om engelska videos. För att jag har gjort några videos spelat in på engelska. Med lite information om SL-trafiken. Men jag vet inte riktigt om jag ska ladda upp dem eller inte. Så då frågar jag också er, vill ni att jag ska ladda upp dem? Jag behöver hjälp med det. Så första frågan är, kan ni ge mig videoidéer? Vad som helst. Så gör jag den. Och vad skulle ni tycka om jag la upp engelska videos? Skulle det vara okej? Okay? Det var allt. Skriv era synpunkter i kommentarerna. Så ses vi förhoppningsvis väldigt snart igen.